Vad skott där Sundqvist sitter i mål. Jajamän. Vilket skott, vilket avslut. Vi har 1-0 Kalix. Lägger ut till Wiklund, han drar första. Försöker spela in. Och en instyrning av Sundqvist in i mål. Ja, Simon Wiklund spelat. Ser ut som att Johan. Bra passning. Öjdal i mitten lyfter. Det blir farligt. Nej, når inte den. Och rakt in i buren. Sundqvist bra skott. Oj, tar på en spelare och studsar på målvakten. Trycker undan den och Wiklunda där och försöker. Och de kikar nålen. Kom ut lite långt. Kommer till spel i mitten och är det Sundqvist som är där? Ja. Bra skott. Och den går in i mål. Tror den tar i stolpen tror jag. Sist den där vi ska se. Pang. Oj, skott, vilken räddning. Ja, riktigt bra räddning av målvakten. Brant in i mitten där. Gisell igen. Roat in spel, inte alls dumt. Där kommer ett mål. Där kommer 3-2. Ja, precis. Och vem har... Bra boll. Nu kommer det bli någonting. Droppar, nu kommer ett avslut. Oh, den sitter. Där kommer 3-3. Jajamän. Det har liksom ett jätteläge. Det är 4-3 nästan. Skott rakt på målvakten. Står jättebra där. Kommer retur och det är mål. Vem var det där och rintan? Kalix kommer. Man har som inga alternativ där framme. Kommer det. Skott. Oj, vilken räddning där. Vilken räddning. Sebastian Brandt provar. Ja, den går från höger. Då. Ja, då är det väl dags för ett mål va? Det känns som det. Lisell. Lisell. Steinhård. Sitter. Vi har kvitt. Fin boll. Här har vi. Ja, där har vi. Ja,